Hej och välkomna till Annikas uppväxt med Annika här som enligt alla kommentarer och allting helt har tröttnat på hela den här fosterhemsgrejen och inte tänker gå hem helt enkelt. Hon har fått en ny familj men hon har inte träffat dem eftersom hon var inte där när beslutet togs att hon skulle förflytta sig. Och hon tänker inte bemöda sig med dem heller. Så egentligen så kanske jag borde flytta henne till en tom tomt, men nu är det så här att hon har ju ett hem. Det är bara det att hon inte går dit. Ja, hon kanske flyttar till en tom tomt snart. Här är någon som har gjort en teckning. Den kan man inte ta. Nej, okej. Okej. I och för sig, jag kanske kan... Varför står det en tavla här liksom utanför tomten? Och så är det någon annan som äger själva tavlan. Vad är det för poäng med det här? Hur får jag bort den? Anyways. Ni kanske har lagt märke till att det inte kommer videos lika ofta längre. Och det beror på att det är mycket att stå i helt enkelt. Och jag kände att det blev lite mycket med en video om dagen. Så nu testar jag att släppa en video varannan dag istället. Så får vi se om jag, om jag kan det. För jag är lite sen med att spela in den här också. Anyways. Nu ska vi se vad Annika vill göra. Hon vill start a club gathering. I don't think so. Buy a pool ladder. I don't think so. I och för sig. Oj. Och hon är hungrig och trött. Och här är det full party. Om vi skulle köra efter Teen Runaway Challenge så fick hon inte prata med några vuxna. Men jag har bestämt mig för att det får man visst det. För att hon vill ju fortfarande hålla kontakten med sina syskon. Så frågan är bara vem man kan lita på och så egentligen. Så vi måste ju hitta någonstans att käka och sova. Så jag tror vi kollar, alltså vi är ju här med Jesus. Kanske att vi får sova över hos honom ikväll. Maybe. Så vi pratar lite med honom kanske. Han behöver ju nödvändigtvis inte veta om. Oj, vi behöver duscha också. Och det får man inte heller göra i Teen Runaway Challenge. Duscha hemma hos andra. Och jag är... Oj. Okej, döden är lite så här dramatisk. Då. Tycker jag. Jag är lite så principiellt emot att köpa den här... den här, ska vi se. Drinks. Always welcome. För att... nu har vi ändå inga poäng. Jag tycker det blir liksom fusk. Så jag tycker inte vi får köpa den. Hallå, vad ska du, Jesus? Okej. Kan han säga att vi får följa med? Tack. Krama honom. Då säger han säkert självklart får du sova hos mig ikväll. Hur gammal är Annika egentligen? Hon är... tonåring och hon blir vuxen om 8 dagar. En del har ju sagt att det buggar ur det här. Och jag förstår inte varför de ändrade utseendet på den här, för jag gillade hur den såg ut. Men, den ser liksom sämre ut nu, tycker jag. Får jag sova hos dig? Han bara, ja visst, ta med dig stridsvagnen. Hon bara, jag har inga pengar. Han bara, du kan städa lite hemma hos oss. Så går det bra. Hallå, du är min syster. Du behöver inte betala för att bo hos oss. Hallå. Så vi gör så att vi åker hem till Jesus och Carol och deras lilla familj. De bor ju här. Här såklart med deras 3 barn. Här ska vi se, här är väl allting sig likt kan jag tänka mig. Just det, vi gillar inte den här Carol. Jag tror inte Annika vill prata med henne alls. Nope. Så, men brorsbarnen vill man nog prata med. Lära känna lite grann. Här hade vi ju, vem var det? Orion. Japp. Annika är trött som få. Jag undrar om de slänger ut henne om hon tittar igång och duschar och sånt där. Men vi... Ta den här fisktacon. Måste ju äta ju. Okej, Orion är en perfektionist. Nephew. Oj, det är mitt i natten. Om vi fortfarande brydde oss om att inte försöka bli utslängda från någonstans så skulle vi vara ganska rökta. Varför är de här barnen uppe i och för sig kan man fundera på.
Så. Det här är lilla Lacey som är Orions lilla syster, verkar det som. Och de hade väl också lilla Olly. Lilla Olly som din. Jag vet inte riktigt hur det här ska funka i ärlighetens namn. Men nu har jag Annika ätit lite grann i alla fall. Så kan hon försöka... Hallå, vad är hennes mat? Är det här hennes mat? Thanks. Men det var inget gott tydligen. Den såg lite fishy ut. Det är en fisktaco, vad förväntar du dig? Ja, du. Carol. Hon såg glad ut. Kan jag tycka. Annika säger visst inte så mycket till någon. Hon är på dåligt humör. Very uncomfortable. Hon vill bro-hug someone. Vem skulle det vara då? Egentligen. Nu vet inte jag, för det finns ju en grupp. Just det. Cosplay. Det tror jag inte att du vill vara med i. Så här, jag vet inte om det här är tillåtet egentligen. Att hon går med i Bro Girls. Men nu gör hon det. För att hon är bro. Och vill träffa andra som också är det. Men det är... Vi startar ingen gathering här direkt. Ja, men de har en gathering nu. Alltså nej. Bara för att Annika är så här trött så blir det nej på den punkten. Och för att vi har liksom tagit oss hem till någon som kommer låta oss göra rent oss. Hallå! Man kan ju gå till gymmet så här. Men jag tror det var Kimmy Power som hade bestämt sig för att ta... Eller som pratade i alla fall om att det skulle kosta pengar att gå in på gymmet. Och jag kan känna att det kostar säkert... Det kostar säkert 20 simoleons i alla fall att gå in på gymmet. Och jag vet inte... Okej, Annika somnar i badkaret. Jag vet inte om Annika har några pengar, för det här är ju liksom tekniskt sett familjens pengar som hon bor hos. Så det är lite svårt att hålla isär. Så vi kommer nog vara tvungna att flytta ut henne till en annan tomt. Men tills vi gör det så... Ja. Sen har ju Annika... Ja, tills vi gör det så får de väl klara sig helt utan att göra någonting som kostar pengar helt enkelt. Förutom att hon reste hit. Men hon fick kuss av Jesus faktiskt. Hallå? Så det är så. Så vi kan göra så här. Så här. Det kostar 2 sådana här. Och de här är ju värda 5. Så. Nu tillfaller de här pengarna av den familjen. Men det är, och det är lite konstigt. Det är som att de som har gjort spelet inte alls har gjort det med tanke på vad jag tänker göra med det. Har ni tänkt på det? Hej, vad gör alla andra i den här familjen? Ja, här sitter de och pratar lite grann. Alltså, varför sitter de och pratar? Klockan är 4 på morgonen. Ska inte de här barnen till skolan? Jag tror Annika lär ju inte gå till skolan. För att... Är det några som vet var hon borde höra hemma? Och några av dem har ringt och sagt till henne... Till, ja, så här. Annikas nya fosterfamilj som råkar vara Elfias, by the way. Som alltså... Det är ju pappa till Jesus som hon är hemma hos nu. Så att han lär ju säkert ringa till Jesus strax och säga att hallå, har du sett Annika? För hon borde vara hemma hos mig. Så att Annika kan nog bara stanna här en natt, det tror jag. Han lär ju också ha ringt, Elfias lär ju ha ringt till Annikas skola. Så går hon dit så måste hon åka hem till Elfias sen. Och det vill hon inte, för hon är less på detta. Även fast det är typ ja, hennes brors pappa som hon ska bo hos. Vad nu det blir. Vad blir det för nu? Kan man vara släkt med sin brors pappa? Ja, det är klart man är släkt. Eller va? det blir lite rörigt när alla är halvsyskon, tycker jag. Det är väl någon fadersfigur av något slag, liksom. Nu är Annika i alla fall trött och vi ska försöka få henne att sova. Varför vill hon inte gå och lägga sig någonstans? Ah, ja. Här är ju hennes forna rum. Så att vi kan säga, gå och sov där. Oj, hon hade visst sönder det här åt dem. Det var inte så snällt.
Oh, by the way, jag har återigen installerat i alla fall de flesta delarna av MC Command Center, så vi får väl se om någonting buggar ur helt och hållet. Så ifall ni tittar på mina videos här och saker buggar ur, så är det oftast inte på grund av att EA Games gör dåliga spel, utan för att jag har tagit sönder det genom att lägga in alldeles för mycket hack och buggar och, eller hack och moddar och sådär, menar jag. Ja, det är söndag. Barnen ska inte alls gå till skolan. Glömde det. Men jag måste säga att ja, det är ju rätt fint där med ljuset. Fast alltså, har jag verkligen bra inställningar? Jag måste kolla. Jag har ju allting på max. Så, vad är det här? Allting är ju på max, så jag vill inte ändra det. Så, varför är det så här? Alltså, kan ni tycka också att det är liksom lite hackigt här på sängen? Eller är det bara jag? Hallå, hallå. Jag menar, ska de ha en uppdatering som ska bara, nu blir det jättesnyggt ljus? Jag menar, då vill man ju att det ska vara fint. Och det här vet inte jag om jag tycker det är fint. Anyways, Annika får ju faktiskt försöka sova vidare. Folk får bete sig hur de vill här. Ja, så där. Annika har ju sovit hela dagen nästan. Men vi ska göra så här. Så. Vi flyttar henne till en egen tomt. Och så får hon försöka klara sig utan pengar helt enkelt. Vi ska ta bort alla hennes pengar. Nu säger i vanliga fall så brukar ju hon gå hem. Eller så brukar ju hon ta med sig alla fotografier och sånt som hon hade satt upp på väggen. Men det hann hon ju inte i det här läget. Så blev det. Nu ska vi se. Hon stack hem till Jesus i öknen. Men här finns det inga tomma tomter. För att jag var så flitig och sett dit hus kanske. Jag vet inte. Här står det ju tomt hus. Men jag tror inte Annika kan bara ta det. Här är det ju ingen som bor. Så. Vänta. Hur gör man? Så här. Jag måste ta reda på hur man gör det, för nu får jag ju inte sätta henne i ett eget hushåll. Så svårt. Nope, jag ändrade mig på grund av att det är så krångligt att ha en tonåring ensam i ett hushåll. Man kan till exempel inte göra en makeover, fast det gör jag nästan aldrig ändå. Men om jag skulle vilja det så går inte det, för att man måste ha en vuxen i hushållet, annars kan man inte spara. Och lite sådana grejer, så bestämmer jag så här att Annika får göra saker som kostar pengar, men bara om hon har någonting i sitt inventory som hon kan sälja som kostar lika mycket. Så vi får helt enkelt försöka hålla reda på det, och så får hon bara, ja, vara på rymmen helt enkelt. Så det hon tänker göra nu, alltså hon måste gå härifrån för att, jag vet inte var Jesus är, men han, där igen. Han har säkert koll på att Annika inte har rätt att springa runt hur som helst. Och jag tänker så här. Om man trycker M så kan man resa utan att hålla på att ringa med telefonen. Det tycker jag om. I really like it. Annika är här. Your sim is here. Vad spännande. Så hon kan resa till alla de här tomterna utan att det kostar någonting. För att man reser inte. Man går. Eller hur? Okej. Okay. Så att då är frågan om vi ska slumpa. Kan man gå hit? Alltså hon kan ju... jag vet inte riktigt vad hon skulle göra där. Hon är hungrig, stackaren. Vi gör så här, hon vet ju inte vem som bor var. Så vi slumpar vart hon ska gå. Inte för att jag hoppas på något specifikt. Så, Annika kommer att resa hem till de här. Eller hon kommer gå över gatan hit. Okej, okay. Och det kostar ingenting. Jag bestämmer. Personligen så tycker jag att 10 simoleons är ganska lite för att resa. Men det samlar ju ihop jättefort. Men jag vet inte. Alla verkar vara överens om att det är 10 simoleons som det ska kosta när man är hemlös. Så, och reser någonstans. Så, ja, men vi går väl på det då. Okej, här har vi Julia Eklund. Hon ser sur ut. I don't know. Ska vi knäcka på... Det vi måste göra är att få i oss någon mat. Vi kan ju samla på oss... Oh, alltså... vänta nu.
Jag kom just på att Annika vill ju säkert gå på restaurang. Right? Jag menar, alltså hon är väl inte så här wilderness-skillad direkt. Så att, var får man mat? Man går och köper mat. Men här ligger det ju pengar på marken och skräpar. Det är klart man plockar upp den. Och då är det så här att i det här spelet har inte jag placerat ut någon restaurang, så det måste vi göra. Så medan Annika håller på med det här så går vi och placerar ut en restaurang. Okej. Här tänkte jag att den här tomten, den är fruktansvärt fin och så. Men den är lite stor och jobbig och jag tycker inte att den funkar så bra. För att den är lite för svårnavigerad på något sätt. Så jag tänkte att vi kollar ifall det finns någon fin restaurang. I communityt, man skulle ju kunna... Who are you? Man skulle ju kunna ta och se ifall... För jag antar att det jag gjorde fel förut, det var att jag ville så här kolla vad Maxis hade gjort för restauranger. Då måste man ju kolla i My Library, för de har ju lagt dit det. Inte i communityt. Hallå? Men... ska vi se. Lottai. Restaurant. De har inte gjort någon som är gjord för den här storleken. Vi kan ju prova här. Men måste jag välja om allting nu? Oh. Most popular vill jag ha. Så. 30x40. Och. Restaurant. Oh, den här var väldigt mysig ut. Men den är säkert också så här svårnavigerad. Men jag vet inte om jag kan låta bli. Ja, men hallå. Find a speed build here. Ja, det var fint. De har gjort det. Ja, det finns ett sovrum här. Så man får säkert sova över det. Men det kostar säkert massor med pengar, tror ni inte. Men den här tänker jag i alla fall spara. Vi provar att sätta ut den. Furnished. Jag tänker inte... Applying this will replace the lot currently. Ja, jag vet. Hallå. I know. Ooh. Nu ska vi se om vi inte måste... Här står ju bilarna. De borde inte ha kört in här, eller hur? Så den här måste vi snurra lite grann på, ska vi se. Move lot, kanske? Varför får jag inte plats? Så. Nej. Hur jag sätter den så är det saker som försvinner. Hur kan det komma sig? Hallå? Ja, det var säkert bara någon vegetation eller någonting som togs bort, så det var nog inte så noga. Men hallå, är det snyggt eller är det snyggt? Vi ska se ifall vi kan fylla i. Vad är det här? Jag tänkte så här, det är en konstig kant här. Jag måste fixa det. Men... Så. Alltså kolla vilken fin restaurang. Här får man ju se till att man har mycket pengar innan man går till. Hej. Ja, nu är Annika ledsen igen. Hon vill äta och hon vill säkert dricka lite grann också. Men jag ska se så här. Sims. Hur var det då? Så var det. Vad skrev jag då? Ja, ni kanske kan kolla. Jag lyckades ta bort 10 kronor i alla fall. Eller 10 simoleons. Jag tänkte så här att vi får väl helt enkelt göra som så att hon säljer allting. Och sen, jaha, då slutade hon med alla sina actions när jag gick ut. Ja. Ja, och så får vi väl hålla reda på hur mycket pengar hon tjänar in. Och sen hur mycket hon gör av med. Vi får liksom hålla räkningen på något sätt. Här är en liten tavla till exempel som vi kan skriva er på. Name. 0. Så vi skyndar oss innan dagen tar slut här. Inte för att det spelar någon roll i och för sig. Så öppna alla... Oj, där gick Josh förbi. Hoppas han inte såg Annika här nu då. Nej, han märkte ingenting. Familjen har nu 18.55. Och Annika ska sälja en massa saker, så får vi se hur mycket hon
drar ihop egentligen. Så om jag räknar rätt så sålde Annika saker för 405. Hallå, 405 simoleon. Så vi kan ju gå och se om vi kan dels åka någonstans för 10 simoleons kostar det väl då. Och om vi då åker till den här fina restaurangen här borta så har vi 395 simoleons att äta för. Ska vi se om vi träffar några intressanta människor där. Ja, och om Annika gör det eller inte får vi se i nästa avsnitt, för nu tog tiden slut. Så vi ses nästa gång. Ha det bra. Hej då!